Ja, du missade senaste landslagssamlingen, nu tillbaka. Hur ser du för den här och det som väntar på fredag? Ja, det är kul. Det kommer vara en bra upplevelse. Man vill spela mot de bästa lagen och Frankrike är en av de bästa, så det är en match alla ser fram emot. Det var ganska många spelare under förra samlingen, både mot Vitryssland men även Portugal-matchen, som tog kliv framåt och har gjort det ganska svårt för Janne att plocka ut en elva. Hur ser du på konkurrenssituationen och det som han behöver välja här nu? Ja, såklart, det ska vara tufft. Vi vinner matcher och vet, det är bra för Janne att han har svårt att välja lag. Men så vi är ett bra lag, vi stöttar varandra, så den som spelar, så vi är alla bakom varandra. Hur mycket revanschsug känner du inför mötet med Frankrike? Revansch, det är en ny match. Vi är på hemmaplan. 50 000 kommer, så jag tänker mer bara på att vi ska gå ut och göra en bra match och ta 3 poäng. Jag har glömt den andra matchen, så det är en ny match och vi fokuserar det. Vi ser fram emot det, så vi kommer gå ut och göra allt vi kan. Hur mycket lyfts man utav 50 000 i ryggen? Såklart, det är alltid skönt när det är slutsålt. Adrenalinet pumpas ännu mer och det är bara en skön känsla. Så det är någonting jag ser fram emot. Räknar du med att få starta ute på kanten? Det vet jag inte, vi får se. Men när jag var här senast så hade jag bra landskamper också. Och innan dess EM. Så jag kände mig ganska bra också sen jag skrivit på för Swansea. Så jag har haft en bra säsong då. Så vi får se. Om jag spelar så spelar jag. Om inte så är jag ändå bakom allihopa som alla andra kommer vara också. Hur är den fysiska formen nu då? Såklart, man har haft 2 veckor ledigt. Så. Men den är mycket bra, det känns bra. Men har du lagt på dig lite under de 2 veckorna eller? Man kanske lägger på sig lite grann, men inte för mycket. Man måste ändå hålla igång och så, man kan inte äta vad som helst. Så, men det känns bra. Så du tog inte full advantage av det? Nej. Hade inte varit någon landskamp hade jag gjort det. Men man måste ändå tänka sig för. Okej, men efter nästa vecka då, på onsdag, då full avkoppling eller? Lite grann, ja. Då kommer jag koppla av helt. Det var lite mer onyttigt. Ja, det är bra. Ja, så är det bra.